Mitt i de dramatiska Brexit-förhandlingarna som pågår just nu så seglade en eventuell Swexit upp i den svenska valrörelsen där Sverigedemokraterna ju vill omförhandla och folkomrösta om EU. Vad kan man lära sig hittills av Brexit och vad skulle en eventuell Swexit innebära? Det ska vi diskutera här i forum från EU-parlamentet i Bryssel tillsammans med EU-parlamentarikerna Peter Lundgren från Sverigedemokraterna, Jasenko Selimovic från Liberalerna och Sofia Bengtsson från Svenskt Näringsliv. Varmt välkomna. Tack. På det internationella toppmötet förra veckan så fick ju Theresa May kalla handen för sitt förslag på avtal. Är vi på väg mot en hård eller mjuk Brexit? Vad tror ni? Vi börjar med Jasenko. Jag tror inte alls att vi är på väg mot Brexit, men vi får se. Osvuret är bäst i det här läget. Alltså, det är så komplicerat och så besvärligt så vi vet verkligen inte vad det är. Vad sa du, att vi inte är på väg mot Brexit överhuvudtaget? Ja, jag tror det kommer bli en annan folkomröstning. Aha, bra. Sofia Bengtsson? Alltså vid det här läget så beror det nästan på om man är optimistisk eller pessimistisk lag. Det är nästan lika svårt att avgöra vilket av det som är möjligt. Det är inga goda signaler som kom efter Salzburg-mötet, som sagt. Man kanske hade trott från båda sidor att man skulle ha kommit längre just nu. Åtminstone så är det absolut inte uteslutet att det blir en hård Brexit. Mm. Peter Lundgren? Nej, jag ser väl också tyvärr risken för en hård Brexit och hade väl förväntat mig att man skulle kunna ha kommit längre i diskussionerna fram tills nu, men det är för låsta positioner helt enkelt och jag är rädd för att det kan sluta med en hård Brexit här. Jasenko Selimovic, vad är det som gör att du tror att det inte blir någon Brexit? Det finns en stark opinion i Storbritannien mot Brexit nu. Och det kommer att tvinga fram en folkomröstning. Resultatet av den folkomröstningen skulle nog bli annorlunda än den första. Men om det blir så eller inte, det vågar jag verkligen inte säga. Är det lite mer vad du hoppas än vad du tror, eller? Det vet jag inte, men vi mäter det. Vi vet att opinionen har svängt ordentligt. Man har sett så otroligt många problem under den här tiden. Så att opinionen har svängt ordentligt. Men hur det slutar, det är okänt. Peter Lundgren, du sa tyvärr hård Brexit. Varför tycker du tyvärr? Det vore ju bättre såklart om man hade kommit fram till en deal. Det här är ju resultatet av en regering som var totalt oförberedd på att det skulle kunna bli ett nej. Man var så säkra. Alla experter gick ut och sa att det finns inte en möjlighet att Storbritannien kommer att rösta för att lämna EU. Och därför hade man inte förberett någonting heller. Och det är ju det vi ser idag. Alltså det är det som är problemet. Jag har ju själv då som enda svensk suttit talmanskonferensen och suttit med i de inre mötena med EU. Och det är inte ofta jag håller med Guy Verhofstadt. Men i de här lägena så sa han att det är inte så lätt att förhandla när man inte vet vad man ska förhandla om. Alltså ena veckan så tycker Storbritannien si, nästa vecka tycker de så. Och det är omöjligt att förhandla om något när man inte har det på pappret. Och Det är det jag säger. Man hade alltså en tro på att detta skulle aldrig hända och förberedde sig inte. Peter Lundgren, nu vill ju du att Sverige ska gå faktiskt samma väg här. Att omförhandla och sen folkomrösta. Varför tycker du det? Jag anser att precis som alla andra avtal man ingår i som privatperson så måste även vårt land som ingår i avtal kunna omförhandla avtal när de radikalt har förändrat sig. Tittar vi på vad det svenska folket utlovades av EU-medlemskapet när vi den gången blev medlemmar så är det något helt annat vi ser idag. Den organisationen som skulle vara en handelsfrämjande, fredsbevarande organisation har ju idag utvecklats till en politisk union i mångt och mycket. Det är inte alls vad man har frågat efter. Jag ser det också på det viset att mot bakgrund av att man redan har flaggat för att Sverige skulle kunna få en medlemsavgift som skulle höjas med 15 miljarder om året. Då. Vi börjar med den första. Vi dissekerar dina argument här lite grann. Och då börjar vi med den första. Du menar alltså att unionen har utvecklats till någonting det inte var från början. Vad säger Jasenko Selimovic? Vad säger du om det? Nej, jag tror faktiskt att du har fel. Jag håller med dig att det finns vissa problem i unionen. Det är otvivelaktigt. De är vi här för att lösa. Men jag tror att unionen har inte förändrats. Unionen har fortfarande två huvudsakliga uppgifter. Ena är att vara handelsfrämjande, att skydda oss från globalisering. Globalisering är så stora rörelser i världen att inget enskilt land kan klara det själv. Och det andra är att förebygga konflikter och i värsta fall naturligtvis i sista hand fred, skapa fred. De två uppgifterna har vi kvar. Det är det som vi gör. Men sen att det finns problem på den vägen, det är otvivelaktigt. Den ska vi göra allting för att förbättra. Peter Lundgren, tänker du liksom att om vi är en union så finns det ju problem, men det är ändå de här två grundläggande sakerna. Håller du inte med om, eller står du inte bakom dem, eller?
Vi har ju sagt hela tiden egentligen också från partiets sida att vi inser ju såklart att vi måste ha samarbete i många områden måste vi ha det. Men det är ju ingenting som säger per automatik att detta skulle vara det bästa. Man måste också vara öppen för att kunna titta på andra lösningar. Likväl som vem som helst av oss ingick ett elavtal med en elleverantör för 10 år sedan. Som idag är den dyraste på marknaden med de allra sämsta villkoren kanske. Då måste man som kund hos det företaget eller medlem i den klubben ha en rätt att omförhandla avtalet. Jag vill inte på något vis se att man ska täcka bortfallet ifrån Storbritannien genom att höja till exempel Sveriges medlemsavgift med 15 miljarder. Och vi är ett litet land, vi är 20 ledamöter ifrån Sverige. Och vi har inte så mycket inflytande i vad som händer här. Ja, ännu värre är det i ministerrådet. Om vi tänker att omförhandla det här avtalet, är det överhuvudtaget möjligt, tänker jag? Alltså, jag tänker också på det här att du var inne lite grann inne på hur oförberedd Storbritannien var på det här. Och för att undvika att vi själva hamnar där så tycker jag det är viktigt att man pratar om dels vad är det man vill omförhandla till? Vad är det för vision ni ser framför er till exempel? Men också vad menar man när man säger samarbete? Vi har ju olika modeller just nu. Vi har EES-avtalet, vi har Schweiz-lösning, vi har det som man brukar kalla för Kanada-modellen, alltså ett långtgående handelsavtal. Är det någon av de här som man ser att man vill ha? För det tycker jag vore startpunkten för en sån här diskussion. Annars kan vi debattera hur länge som helst. Ska vi gå ur eller inte? Ska vi rösta om att gå ut eller inte? Men vi måste alla veta vad det är vi pratar om i så fall. Jimmy Åkesson sa ju i valrörelsen att det här vill man ju göra så fort som möjligt om man skulle komma till makten. Skulle man inte hamna i samma situation då, att man inte vet vad man förhandlar om? Nej, det tror jag inte alls att man behöver riskera att göra. Däremot behöver det såklart också försiggås av en informationskampanj ifrån svensk television till exempel, att aktivt redogöra för och nackdelar med medlemskapet. Då tror jag också, man räknar bort svenska folket hela tiden precis som att de ska inte få säga någonting för att de begrips inte på det här. Det var ju precis det man gjorde i England. Man räknade bort folket och nu säger Jashenko igen att det har svängt och det är en jättestor majoritet som nu vill stanna kvar om det skulle bli en ny omröstning. Jag är inte alls säker på det slutar så, för detta är precis vad experterna sa förra gången. Vad menar du med räkna bort folket? Det var precis det de inte gjorde. De fick ju hålla en folkomröstning. Ja, de fick förhålla sig faktiskt till vad folket sa ju. Och det är ju hela meningen med demokratin. Men man räknade aldrig med att det skulle bli ett nej. Det är därför Storbritannien har problem i förhandlingarna idag. Hade man åtminstone ens kalkylerat med att det fanns ett stort motstånd ute bland folket mot medlemskapet och förberett sig något på hur man skulle hantera det, då hade man ju varit i ett helt annat läge. Och sen har man då problemet med Labour som jag tycker är fullständigt vansinnigt, det de håller på med, att försöka nu vrida tillbaka klockan och ha en ny folkomröstning där man klart och tydligt redan från början sa David Cameron, det blir en omröstning. Det blir inte två, det blir en och det blir det resultatet som kommer att gälla. Och där kan jag inte förstå mig på Labour hur de agerar. För i detta läget så borde de ju sluta upp sida vid sida med Theresa May och försöka göra det allra bästa för landet. Så det blev så bra som möjligt. Sen kan de fortsätta sitt interna fightande hemma i England mellan de olika partierna. Men det är en större fråga det handlar om nu alltså. Jo, men det här, du framställer det som att det här är en sorts konspiration från Sveriges televisionssida eller vem det må vara. För att inte upplysa medborgarna om fördelarna och nackdelarna. Saken är att för de flesta svenskar är det extremt enkelt. Vi är ett litet land med 10 miljoner som tjänar hälften av vår BNP genom att exportera varor till bland annat EU. Det är det som vi lever på. Vi behöver EU. Det går att leva i Tyskland om du ska sälja saker till bara tyskar. För de är 80 miljoner. Men om bara 10 miljoner ska köpa våra bilar, våra telefoner, våra IKEA-hyllor och någonting. Det blir inte mycket välfärd i Sverige. Och det är väldigt klart för varenda svensk. Det är därför du inte har majoritet i riksdagen för att rösta om att omförhandla det avtalet. För att vi och andra tycker det är bara dumheter. Sofia Bengtsson, jag läste någonting om företagen i Storbritannien. Handelskammaren skrev att den svenska handelskammaren i Storbritannien skrev att de var inte så oroliga, de har inte fått så mycket frågor och sådär. Är näringslivet oroat över det här som Jasenko Selimovic säger, eller? Du menar i Sverige? Ja. För en Swexit eller för Brexit? Ja, för en Swexit. Mm.
Det som man ser är ju att vi har en överväldigande majoritet av våra medlemsföretag i Svenskt Näringsliv som är väldigt positivt inställd till EU-medlemskap. Och det finns liksom ingen diskussion eller frågan ställer de inte sig själva ska vi vara med eller inte. De vet att EUs inre marknad är grunden för det största av deras egna marknader. EUs handelsavtal som vi har med över 60 länder är liksom nästa steg ut i världen. Så att det som är det allra viktigaste för svenska företag är ju det marknadstillträde som de får via Europeiska unionen. Och jag håller med om det som Jasenko sa innan, att allt är absolut inte helt perfekt så som EU fungerar. Vi kan definitivt diskutera hur vi förbättrar saker framåt och så vidare. Absolut. Men det finns ingen i företagsvärlden som liksom ifrågasätter betydelsen av EU som sådant. Däremot så ser man ju vissa undersökningar som har gjorts i Sverige att det fortfarande är stort stöd för EU, men ganska många som känner sig tveksamma till exakt den utveckling vi ser i EU nu. Och det tycker jag är en värd fråga att diskutera, som vi alla borde engagera oss kanske mer i än att sitta och diskutera för eller emot Brexit eller Swexit. När du hör det här, du har ju både företagarna då, genom Svenskt Näringsliv och riksdagen. Ligger det någonting i det de säger? Ja, men det ena utesluter ju inte det andra. Alltså, då får man ju ställa sig också frågan, vilken var vår största exportmarknad innan vi blev medlemmar i EU? Jo, det var samma marknad som vi exporterar till idag. Det är ett ofrånkomligt faktum. Bevisligen går det att handla också och ha en bra kontakt med omvärlden. Även utan ett EU-medlemskap. Saken är ju den. Sverige exporterar inte framför allt för att vi är medlemmar i EU, är min åsikt. Sverige exporterar saker för att vi är förbaskat duktiga på det vi tillverkar. Tittar vi på Volvo, Scania, stålet, pappret, virket, allt vi exporterar. Det gör vi för att vi har ett väldigt gott rykte i utlandet, att vi tillverkar kvalitetsprodukter. Vi är marknadsledande i mycket av det vi exporterar. Det är också det som skapar efterfrågan och köpkraften. Sen innebär det ju inte att om vi nu skulle... Alltså jag förstår inte varför ni är rädda för en folkomröstning. För om det är så på det viset att majoriteten av svenska folk tycker det är bra, då är det ju det som blir utfallet. Och det som jag säger också... Vi stannar vid det här, du säger att det bevisligen så går det att handla med andra länder även om man inte är med. Men för det första, det är inte majoriteten av svenska folket, det är ungefär 17% som du har i partiet som tycker att det här vore jättebra. Så innan vi har några allvarligare siffror för att omförhandla det avtalet, så är det inte värt att prata om det. Men ditt argument gäller inte. För du säger att vi exporterade tidigare. Jo, det är sant, absolut. Men sen vi tog bort tullarna mellan länderna och började exportera i EU, så skaffade vi 700 000 jobb på de här sen 95 eller vad det var när det började hela rulla. Så de där jobben kommer inte att bli kvar om du nu plötsligt inför tullar. Varför protesterar ni annars mot tullar som Trump inträder? Han inför tullar och då är det SKAB där uppe och Kiruna och allting. Så faktiskt där lite grann. För där har vi också duktiga företag. Där också tillverkar de bra. Men plötsligt är de oroliga för nu kan de inte exportera till Amerika lika mycket som de exporterade tidigare. För att tullarna har införts. Du vill införa tullar i hela Europa eller exkludera Sverige och därmed skada oss. Jag fattar inte er logik. Nej, där går det händelserna i förväg och detta är ett vanligt motståndarargument. För då heter det att vi vill dra igen grinden och vi vill låsa igen den och kasta nycklarna. Och så ska vi aldrig ha kontakt med omvärlden igen. Och det är så fel det kan bli. Tittar vi på alla frihandelsavtal vi har till exempel. Vi röstar konsekvent ja till frihandelsavtalen. För vi tycker att det är bra. Vi tycker det är bra att Sverige kan exportera till de här. Och jag ser inte att det skulle behöva vara nödvändighet för Sverige att sluta exportera. Bara för vi har en folkomröstning. Och eventuellt, om det nu, vilket inte siffrorna visar idag, men om det skulle bli... att man väljer att ställa sig utanför, då får man förhandla fram ett nytt avtal. Kanske Kanada-modellen som mest baserar sig på handelsområdet. Norge-modellen är också ett argument som går att använda. Grejen är väl med Norge, och det kommer jag strax att få emot argument här, att Norge betalar nästan lika mycket som vi och de får ändå, de är med i det mesta och de har ingenting att säga till dem på mötena. Ja, men det beror ju också på att man har i mångt och mycket valt att gå med i nästan allting. Den enda anledningen till att Norge inte går med fullt ut och aldrig kommer att göra det beror ju på att alla deras oljepengar de har dragit in, de skulle ju försvinna som en avlöning om de gick med i EU. För är det något EU är duktiga på så är det att plocka pengar av medlemsländerna från nettobetalarna. Sofia Bengtsson. Ja, så jag tycker man kan gräva vidare lite i det här med handeln. Jag håller med dig med att det var ungefär samma länder som vi exporterade mycket till innan vi gick med i EU som vi gjorde nu. Men handeln har tredubblat sedan vi gick med och det tror jag är otvetydigt att det beror på medlemskapet. Sen har vi också den inre marknaden som ju är liksom själva
grunden till EU-medlemskapet på så sätt. Och den har ju utvecklats sedan vi gick med för att bli ännu mer liksom liberaliserats mellan länderna, utvecklat marknaden så att vi har fått exportera mer, även importerat mer, och mycket mer av våra jobb beror på det. Det är ungefär 1 miljon av svenska jobb som beror direkt på att vi exporterar till EU. I min region, eller regionen som jag kommer från, Halland, är det 30 000 jobb som liksom är helt avhängiga av att vi är med i EU. Och sen själva handelsavtalsbiten, det är jättebra att ni alltid röstar för handelsavtal i Europa. Det är skönt att vi har en stor liksom stark överenskommelse i Sverige för det. Men varför ska vi gå ur och börja omförhandla alla de här avtalen med över 60 länder som vi redan har avtal med om vi tycker att de är bra? Och om vi tittar på en Norge-lösning. I Norge var det inte ens säkert att de inte skulle dubbeldrabbas av Trumps ståltullar. För de kunde också drabbas av EUs skyddstullar utåt. Som tur är så blev det inte så. Men det visar hur riskabel situationen är om man befinner sig utanför unionen som just nu är den mest stabila, trygga liksom, garanten för global handel. Peter Lundgren, ser du någon risk med att, som Jasenko Selimovic, hundratusentals jobb och att liksom de här handelsavtalen att det inte blir riktigt som du har tänkt dig? Har du någon liksom, nej, det har jag faktiskt inte. För att, det är ju så här, du frågade varför vi ska lämna. Jo, det är ju för allt det andra. Alltså handeln, det är ju det som är det positiva. Och det var ju det EU startades för en gång i tiden. Alltså enkelt uttryckt, så blev det ju så, efter kriget startade man EU som en organisation. Hela grunden för det är att du skjuter inte den du handlar med. Det är fredsbevarande, det är hela grunden till EU. Sedan efter det har ju EU utvecklats dramatiskt, alltså i alla andra hänseenden också. Där man avskyr varje form av en tanke på nationellt självbestämmande i frågor. Det vill man inte veta av. Ditt parti är ju det allra värsta. Ni har till och med tagit ett kongressbeslut på att ni nu vill inrätta den federala staten. Då kan vi ju lägga ner Sveriges riksdag och ha en förvaltning som gör vad Bryssel säger åt dem. Det är där det stora problemet ligger. Det nationella självbestämmandet måste finnas kvar i Sverige. Vilken är den största konsekvensen som du ser, negativa konsekvensen av det, om du tar något konkret? Vad är det du mest ogillar av det? Det jag ogillar mest av det är att vi är alltså 20 svenska ledamöter. Parlamentet. En konkret fråga som folk förstår, något liksom, en sakfråga som där. Ja, det är så många frågor. Alltså, tittar du ända ner på ett kommunalt område så är det 60% av det du fattar beslut om i en kommun, det styrs av EU-beslut. Och där anser jag att Sverige ska bestämma. Vi vet våra specifika förutsättningar. Men du har fortfarande inte sagt någon konkret fråga, någonting som jag kan haka upp mig på. Liksom. Vad är det som blir dåligt? Ja, vad som är dåligt är att vi tar bort det nationella självbestämmandet. Det är en konkret fråga. Det är det som är det dåliga. Hela tiden så flyttas beslutanderätten ifrån Sverige till Bryssel. Och vilka konkreta konsekvenser får det? Kan du ge ett exempel? Ja, de konkreta konsekvenserna blir ju till sist att regeringen blir ju inte de som faktiskt bestämmer så sätt i Sverige. Utan det blir politiker ifrån andra länder som sitter här nere. Nej, jag tror inte att jag håller med om. För det första framställer du som att hela EU är vi 20 parlamentariker här. Det är inte sant. Du vet lika väl att regeringen förhandlar i rådet för sin del och där de flesta viktiga beslut... Hur många har vi där? Där är de flesta i rådet, ja. Har vi en regering bara. Nej, hur många svenskar har vi i rådet? Nej, men i rådet 10 har vi... stycken av 340 tror jag det är. Nej, men vänta. Det är 28 länder som förhandlar, ja, i rådet, och vi är ett av de länderna. Ja, vi har de flesta av de besluten som tas där tas faktiskt i enlighet, och man kan veta beslutet, man kan förbjuda dem. Inte alla, men de flesta. Det vill säga, vår regering bestämmer det som ska hända i EU. Det är inte så att vi kan bli överkörda på viktiga frågor. Du framställer oss som mycket mindre viktiga än vi är. Du gör svenskarna så små så att jag blir nästan upprörd av det. Men det andra poängen med detta är att du säger att EU har utvecklats på alla möjliga sätt. Du säger att handel är bra, det städer vi. Men EU, jo, det är sant. Men varför ska vi ta bort de delarna också? EU har utvecklats också att jag kan leva i ett annat land, att jag kan studera i ett annat land, att mina barn kan studera i ett annat land, att du kan ringa utan att betala roaming när du ringer härifrån. Bara en sån sak. Alltså, EU har utvecklats, ja, det har utvecklats, men det har du väl ingenting emot? Det finns ju, som jag säger, positiva saker också. Och de stödjer vi, de positiva sakerna. Men de negativa sakerna... Och sen får du gärna bli upprörd över att det är ett faktum att vi bara är 20.
parlamentariker och att vi bara har 10 röster i ministerrådet. Peter Lundgren, Jens Engdahl Selimovic och Sofia Bengtsson, det får bli sista ordet. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Tack.